Hejsan! Det är Gunnar Martin Aronsson. Jag är ju coach och kursledare och har en mängd olika kurser, så att säga, olika ämnen. Och jag tänkte berätta lite grann här om e-kursen som heter Mindfulness, medveten närvaro. Ja, och förmodligen känner du redan till det här begreppet, mindfulness. Och jag brukar säga så här att i modern tid, alltså nu modern tid, brukar man tillskriva en viss amerikan som heter Jon Kabat-Zinn som upphovsman. Och det är baserat på att han är då en liksom forskare och är relaterad till stressforskningen, om man säger så. Och han har lyckats skapa en form utav vetenskaplig legitimitet åt mindfulness. Alltså att det inte bara, förstår du, det är inte bara liksom, åh, flum, liksom, meditation, åh, flum. Utan han har då påvisat i samverkan med andra typer av forskare och ja, med olika instrument och så, att man jobbar med, om man är fokuserad på mindfulness, så påverkar det förstås sinnet på ett positivt sätt. Alltså stressreduktion. När vi har en stressreduktion så har det positiva effekter som ökad hälsa, eller vänder på det så blir det så här att vi får en minskad risk för i alla fall en hel del sjukdomar. Så därför kan man säga att mindfulness är ju någonting som många egentligen borde vara intresserade utav, och en hel del är det också. Jag är då speciellt intresserad utav rötterna och helheten, det holistiska tänket, om man säger så. Och då är det ju så att Jon Kabat-Zinn, han var i sin tur influerad utav en herre som han träffade, som heter Thich Nhat Hanh, med reservation för uttalet, vietnamesisk munk, zen-buddhistisk munk, som numera lever i exil i Frankrike och gjort det. Han är ju i hög ålder, 80-årsåldern. Och denne Thich, han har naturligtvis då arbetat med meditation, mindfulness, till att börja med. Alltså väldigt, väldigt ung ålder och ja, vad man kan kalla mästare. Och min tanke är förstås här att jag vill leda tillbaka till själva rotsystemet, och det visar sig naturligtvis att eftersom det är Thich Nhat Hanh då som har varit den drivande impulsen, inspiratören då för Jon Kabat-Zinn. Och han kommer då från den buddhistiska traditionen. Så den här e-kursen vill föra oss tillbaka då till den här buddhistiska kontexten. Den buddhistiska så kallade åttafaldiga vägen. För att mindfulness och det som har med rätt uppmärksamhet att göra är ju en del, en aspekt av den åttafaldiga vägen. Vad är den åttafaldiga vägen? Man kan säga att det är vägen till befrielse. Det låter metaforiskt och liksom lite extra högtidligt kan tyckas, men någonstans, om vi går till den buddhistiska psykologin, så finns det hela tiden, menar jag, det finns fog för den. Det är liksom forskning i sinnet, om man säger så. Så det är inte om några, det är inte några högtflygande fantasier här och där, eller att man ska absolut följa någon yttre auktoritet och sånt. Det hör egentligen inte alls hemma, som du kanske vet, i buddhismen. Utan den enda auktoriteten som man egentligen har är det egna sinnet. Den djupaste delen utav sinnet. Och tankeapparaten är ju en stor del utav detta. Det är själva fordonet framåt, vårt tänkande. Hur vi tänker, vad vi tänker, påverkar oss. Påverkar helt enkelt vår framtid. Mindfulness är ju framförallt detta med rätt uppmärksamhet och närvarande i nuet. Så väldigt enkelt uttryckt kan man säga att vi är inte så mycket i dåtiden. Det här hände igår, det hände förra veckan, det här hände för 3 år sedan, här hände min barndom. Vi är heller inte i framtiden.
imorgon ska jag si, imorgon ska jag så, nästa månad och sen till sommaren ska jag ut på semester, då ska jag si och då ska jag så. Och vi kan också oroa oss förstås för morgondagen. Oj, övermorgon kommer det att hända. Oj, över morgons kväll så kommer det här förmodligen att hända. Oj, vad ska jag göra då? Hur ska jag klara det? Ja, det blir svårt. Eller vad det är för någonting. Så att vi har naturligtvis både farhågor och förhoppningar angående morgondagen, framtiden eller vad som helst. Vilken utbildning ska jag börja om jag är i, har avslutat gymnasiet kanske? Vad ska jag göra? Vilket jobb ska jag söka? Jag oroar mig för morgondagen. Kommer jag få jobb? Och de som har ett jobb kan ju oroa sig naturligtvis för att okej, idag har jag ett jobb, men nästa år så kanske det blir personalinskränkningar. Kanske jag är med på listan över de som får gå. Alltså vi kan oroa oss. Och om man går ner till duet så kan man säga att inget av detta har hänt. När det inte har hänt är det i viss mån, i en viss tolkning, overkligt. Det är inte. Så jag tar det igen. Du är inte arbetslös. Vad liksom? Ja, just det. Jag har jobb. Ja, just nu har jag jobb. Just nu har jag inkomster. Aha, okej. Okay. Just nu. Imorgon kanske jag får huvudvärk, ja. Men just nu, hur mår jag nu? Just nu mår jag bra. Okej. Okay. Nästa helg så kommer moster på besök. Och det kommer nog att bli jobbigt. Hon är ju så väldigt ansträngande och bara sitter och pratar oavbrutet och bara skvallrar. Men just nu är hon ju inte här. Hur är läget just nu? Läget är bra. Just nu mår jag bra. Just nu mår du bra. Jag hoppas du börjar förstå själva distinktionen här som vi gör. Så någonstans om man hårdrar det hela kan man säga att även en form av terapier som handlar om att man ska gå tillbaka till barndomen och liksom ta fram olika trauman, svåra situationer och bearbeta dem på olika sätt. Om vi tänker oss att det finns en realitet i den här strukturen någonstans, att det enda som är verkligt är nu, så egentligen den enda frågan är helt oavsett hur du mådde när du var 7, 8, 9, 10 år, hur mår du nu? Och då kan frågan bli naturligtvis sådan att det påverkar personen så att han eller hon säger ja, just nu mår jag bra. Hur mådde du? När du tänkte på hur det var när du var 7, 8, 9 år. Ja, det mådde jag sämre. Så att någonstans om vi tänker på det förflutna och svåra saker som händer i det förflutna, så kan man säga att vi drar in det i nuet, va? Och då kommer vi att må sämre. Vi kommer att må dåligt. Enkelt uttryckt. Om vi vidmakthåller vårt fokus i nuet, här och nu, finns ju inte de problemen som jag upplevde när jag var 7, 8, 9, 10 år. De existerar inte i nuet om det inte är så att jag drar in dem i nuet. Om jag börjar tänka på dem, om jag börjar tänka på hur dåligt jag mådde då, då är det naturligtvis så att risken ökar att jag kommer att få in också de känslorna som härrör från mina tidigare upplevelser. Inte från upplevelserna nu, för att nu mår jag, förstår du vad jag menar, mår jag ju bra. Först mår jag bra, jag mår bra. Men om jag börjar tänka på traumat för, vad vet jag, 25, 30, 40, 50 år sedan, då möjligt, risken ökar för att jag kommer bli influerad, påverkad av det och må sämre. Okej, jag gör ett exempel där bara för att det ska bli extra tydligt för dig. Så när det handlar om mindfulness och den här
sökande till rötterna. Så kan man säga att den här e-kursen handlar just om det, hur vi skulle kunna och kan, och om du gör den här kursen, hoppas jag, inte så säker på att du inte är helt klar över att det inte går så bra. Att, jo då, det här går väldigt bra. Det går väldigt bra. Så snart som du har ett fokus på att här är någonting som är rätt och bra, här kan hjälpa mig, så kommer det att kunna hjälpa. Men som jag var inne på här i den här lilla konstiga frasen jag hade förut, så finns det också olika trösklar, det finns olika hinder. Vi har en inre röst, en inre sensor, en inre domare, någon som säger att det här går inte, det här blir svårt, det här blir jobbigt, det går aldrig, eller hur skulle jag kunna bli av med mitt barndomstrauma, det är ju som det är och jag kommer ihåg det så länge som jag lever. Då har vi återigen ett slags frö som innebär att vi dragit in det förflutna i nuet. Ja, kan du komma in och säga, ja men vi kan väl inte avskära oss från det förflutna? Det går ju inte, det är som man får en demens då. Man får, ja vad hände igår där, jag har ingen aning om. Men det gäller att tolka det här på rätt sätt. Någonstans, det är klart att det finns en medvetenhet om att det fanns ett förflutet. Det finns en gårdag förra veckan, förra året, några decennier sedan. Allt detta finns. Men vi kan fråga oss, vilken betydelse önskar jag att det ska ha för mig nu? Okej. Kanske det finns en möjlighet att vi, om jag säger så här, sortera fram det som vi vet kan eventuellt gagna oss och hjälpa oss i nuet. Vi sorterar fram det och så kastar vi bort resten. Och för att vara extra tydlig, handlar det inte om att sopa någonting under bordet och säga att det här svåra, det här jobbiga, det har inte inträffat. Jo då, det har hänt. Frågan är annorlunda. Det svåra som hände, skulle du kunna tänka dig att det har kommit någonting för dig, positivt eller konstruktivt, givande, att det kommer någonting konstruktivt, något positivt till dig, någonting som du har kunnat använda dig av, trots, skulle jag nästan kunna säga tack vare det svåra, men det är lite läskigt att säga det. Varför? För att vi vill inte komma in i lidande, vi vill inte komma in i smärta, eller hur? Så vi kan inte referera det till att det är för att jag hade det så svårt som jag nu är så klok. Det liksom, det tar emot, va? Men på med det här att arkebiskop Desmond Tutu, han sa det till Nelson Mandela när han efter 27 år kommit ut från Robben Island och varit på fängelse där. Det var ju så att Nelson Mandela, han tillhörde den så att säga väpnade grenen först utav ANC. Man skulle vinna kampen med hjälp utav vapen. Men under fängelsevistelsen så kom han helt enkelt på andra tankar. Och han började förstå och känna in andra strukturer. Att det funkar liksom inte. Det funkar inte med militära medel. Att skapa det målet som han önskade för hela så att säga, Sydafrikas befolkning. Nota bene, inte bara för de svartas befrielse, utan ett jämlikare samhälle. Det finns ju även människor av exempelvis indiskt påbrå i Sydafrika. Så det handlar inte bara om svarta och vita som man ibland kan tro. Så att Desmond Tutu sa i alla fall att han ibland kunde, vad ska man säga det, att genom fängelsevistelsen som han kom att bli den här kloke statsmannen. Tack vare fängelsevistelsen så blev han den här store ledaren, inte bara för sydafrikaner utan i princip för hela världen. Så det gäller att förstå det här på rätt sätt. Men ibland är det så att det svåra skapar, eller hur, en mognad inom oss.
som vi inte skulle fått annars. Ja, men det finns en mängd olika revolutionärer och så som tar till vapen och de skjuter sig fram här och där och då skapar upplopp och revolter och följden blir ofta att det går om intet, det slår slint. Det blir nytt uppror, det blir andra krig, andra stridigheter. Det funkar inte. Och om vi går tillbaka i huvudämnet här, alltså, så går vi till mindfulness. Det handlar om att vara närvarande i nuet. I den här kursen kommer vi gå in på lite grann om historien kring mindfulness. Dess teorier, viss mån då kopplat också till hjärnforskning. Det är ju som Jon Kabat-Zinn har sysslat med. Så man försöker avläsa vad det handlar om. Vad är det som händer under mindfulness? Träning. Vad händer? Och naturligtvis även praktik. Hur göra för att komma in i en sån process som vi kan kalla mindfulness? Hur skapa en ökad medvetenhet? Medvetenhet i just det, nuet. Hur kan jag agera så att jag är mer medveten om nuet? Kan ju låta lite fyrkantigt och trist kanske, men om vi också tänker in det här att när vi är i nuet och fullständigt närvarande har de absolut bästa förutsättningarna för att må bra, för att njuta av livet. Varför? För att det är egentligen livet som är här. Livet är i nuet. Livet är egentligen inte i framtiden. Livet är egentligen i dåtiden, utan här och nu. Eller hur? Du kan bara känna en sak egentligen nu. Du känner inte imorgon, för det vet du ingenting om. Du känner inte dåtiden. Om du har känt någonting i dåtiden och drar in det i nuet, är det fortfarande en känsla som du har i nuet. Eller hur? Så, livet är här och nu. När vi har det som en grundförutsättning, så vet du också grundförutsättningen för mindfulness. Då vet du också själva perspektivet på den här kursen. Jag har också passat på att expandera den sen här 2014 hösten. Den editionen, den versionen har utökats från 5 till 7 delar. Och dessutom har vi då 7 delar text, 7 delar audio och 7 delar video. Och vad gäller videon är tanken att fokusera verkligen övandet, övningen. Och liksom jag gör det extra tydligt så att du kan hänga med. Och som jag sagt i andra ställen här, är ju tanken inte att jag sitter och läser innantill, utan det är mer som ett samtal här mellan oss. Visserligen blir det en monolog, men jag hoppas ändå att du känner att jag är med dig, att jag önskar dig väl, att det ska gå bra, att du ska lyckas i det här projektet. Och du kan alltid skriva tillbaka, för coaching ingår i den här e-kursen, om du har frågor och tankar kring ditt möte med kursen. All right, kanske har haft någon slags mindfulness-träning förut. Det går jättebra. Här lite annat perspektiv som sagt var. Vi går tillbaka lite grann mer till rötterna. Buddha, den uppvaknade, den upplyste, och tänkandet därifrån. Buddhistisk filosofi eller buddhistisk psykologi, om man säger så. Men vårt fokus ligger fortfarande på det praktiska. Hur vi gör för att vara mer närvarande här och nu. Här och nu. Med det sagt så kan vi bara säga så här, att du är hjärtligt välkommen att anmäla dig redan idag. Det finns på sidan här, Evolution by Night, en mall du kan bara skriva. Och anmäla dig också snart som, ja det är klart, så börjar jag skicka första delen till dig. Och därefter cirka en gång i veckan. Du kan också ta kursen snabbare om du vill. Men det är någonstans tänkt att man har en viss rytm. Så att man jobbar med det och sen så kanske man vilar eller låter det sjunka in. Och sen kommer nästa och då tar man nästa del. Och är det för tätt med 7 dagar, 7, 8, 9 dagar, så är det bara att säga till. Du kan också få kursdelarna var 14:e dag. Det går lika bra. Var 10:e dag. Var 18:e dag. Men säg till så ordnar vi det också. Ja, tack för mig. Här är Gunnar Martin Aronsson angående e-kursen Mindfulness. Hej då.